gift for you. Do you know the way? Yes, I do. Solo. Quick match, han har spelat två games också. Då kanske de bara anar allt där. No. Många pickar Grimmel. Okej. Okay. Hallå. Det är inte så jättemycket. Åh! What? Say what? What? Jag är också bara för att desto högre upp vi kommer. Okay. Där skulle jag faktiskt kunna argumentera för en orgel alltså. Sämsta förmågorna att kommunicera. Så de sa antagligen inte ett piss. Precis som de inte gjorde den här vispelen. Det köper jag faktiskt. Det köper jag. Jag rörde lite salt. Lite salt. Tack. Här sitter jag på projekten. Börjar de bort eller? Det känns som det. Känns som de har börjat bort eller? Här är Viking. Vi vill... Ta över det. Kör, vad menar du? Oj, de ser oss. Kan de göra hur mycket de vill? Vi fänger dem. Ja, det gör vi. Got him. Jag kommer runt i cellot. Åh, han var så low! Ja, jag kommer... Alltså, okej, okay, jag kommer. Sorry, fucked up my shot. Allt är efter lyften. Ja, jag vet. Men den kom ju aldrig typ. Som tur är så får vi tillbaka vår köp ganska fort på grund av Lucia. Bäcker hans auto hit? Ja, det har han gjort. Alltså är det värt att ta över det, Danne, om jag kommer få en big explosion? Ja, nej, men ta över det nu. Jag kan sitta på beslutet när jag tar. De har inget som kan direkt överraska mig. Det är dubbla bara. Det kan börja stundna, då hinner jag. Ja. Har försökt döda två Vikings sedan. Timbo. Oh, gank mid. Stånga SS, ta camps. Sover, man sover. Låg HP. Nej. Han kommer typ få sitt quest alltså, annars måste vi vara jättelångt bak. Sitter på lanen och bara farma, jag går och tar camp. Hur mycket HP har han? Han är låg. Okej, good call. Vi fick kill. Han vill applaya dem. Skitbar heals, perfekt anti-heal, sleeps och han langar allt perfekt också. Nice. Det var riktigt nice. Han drog in dem asnäggs. Sånt tycker vi om. Och inte ett enda HP förlorar vi här mid. Var beredd på grejen. Vad fan är objective? Oh. Mm. Men jag tycker vi lämnar först alltså. Ja, jag vet inte. Jag har ward. Det, alltså, ja men varför ska vi ta första? Jappe. Jävla. Nej, okej. Okay. Ja. Så vi får kill på det, vi får... Åh, oh, mega CP kill! Ja, det är värt att han var helt retarded. Ja, men det tycker vi om. Vi borde väl ta den här, eller? Nej. Eller jo, det borde vi faktiskt gjort. Sådär, nice. Och han blir gankad på. Men han överlever? Nice. Viktigt. Han kommer få sitt quest snart. Stackar en del på... Han lär. Jag minns av min Q när du puttade han lite där, men... jag lägger ward. Lägger ward där. Det är med tre bots. De är inte helt omöjligt att de kommer diva mig. Ja, nej, så kommer de mid. Ja, han tror jag ser sedan, han är på väg. Så jag kommer med här bots. Ja, beredd, de kommer bakom oss nu. Jag kan inte komma. Vi har fet camp av vi. Vi var lite försiktig bara. Här är de tillbaka bort. Ja, nu går vi ta den här grejen. Vi tar grejen. De är tre mid. Nej, de kommer här. Var försiktig. Q-ar inte vänster. Ja, vi får quest här egentligen. Lucio kommer hoppa på den. Allra klösa. Sonja kommer nu.
Jag kommer inte. Du kan svänga upp, du kan svänga upp. Om du tror du kan komma ut. Jag vet inte, Bob måste jag vänta på mig. Nej, vi får den här, vi får. Vad blir det, vad blir det? Akta, akta, akta. Där ser jag Sonja, nu kommer jag. Hämta tillbaka den, Ollie. Ja, gör det. Här är Sonja. Han sover. Jag kommer dö. Ja, men Diablo borde dö. Mm, och jag... Savea Alex som nu kommer att få kills. Ta över det. Det var fan sjukt, va? De plockar XP. Ja, men vi borde ta camp den och det. Oh. Jag springer, nej han är redan där. Jag springer med de andra, springer topp. Jo, oh, den kan vi ta. Jag har ingen ward nu, 40 sek dock. Då är du mid-man. Just truly på gång. Åh, oh, shit! Mamma, kom hit! Jag är på väg, jag är på väg, på väg, på väg. Jag är på väg. Jag är ultan redo. Ja, ulta oss, ulta oss! Han var på mig, asdeep. Han missar Diablo med sin ulti. Jag har ingen self-sustain, jag kommer dö. Nej. Bra, snyggt. Lucio kanske död också. Lucio död, om ni... Okej. Okay. Nej, vi hinner inte. Nej, han är för snabb. Jag hoppas att ni kunde queue upp andra sidan av dem så alla har kunnat dra honom. Nej, det är liksom... Ni ser Lucio. Oj! Ja, oh, vi borde backa alltså. Ja, oh, det där var jättegreedy. Ja, det var risky. Nej, vi kommer topp, gör vi. Mm. Nej, vi måste gå bort. Nej, vi dödade hans upp. Wow. Tack. Där måste jag kolla köven alltså. Ja, oh, jag visste inte ens att du skulle hoppa på en sådär. Kinda let you know. Ja, jag vet. Ja, så va. Det är inte här. Mycket timing där, hörde du. Fan vad de kör på mig. Ja, men vi dubbar dem. Jag kanske dör här mot dem. Inte de får våran boss också. Vi borde defa. Nå, han är här. Ni är ensamma, ni vet det. Vi är tre topp. Bra kör. Mm. Wow. Syns det är lite kul. Kämpa med uppåt! Fuck. Jag hade inte shove dessutom. Bra shove nu, Ali. Ja, ja. Men jag visste inte riktigt vart du skulle springa. Jag är på väg, jag är på väg. Vilken de vända? Fan, vi är bäst i världen. Jag kallar direkt att jag måste gå dit. Det är Viking här. Vi får jag vill ta över det. Säg om jag kan ta över det. Ja. Har du sett? De pushar, backdoor. Work. Han står här också. Med alla. Fuck, men de har sån jävla stor EXP-lead alltså. Ja, no. Det är ju tack vare Vikings det. Plus två bossar. Plus två bossar. Ska du pulla honom, Alarak? Ska du pulla honom? Fick han och kiftade jag dig. Alarak confirmed. Shit! Ulta! Japp, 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 japp. Har du ulti? Ta över det. Åh, jag trodde vi skulle på Diablo. Nu har vi silence.
Vi måste typ ha ett keep, alltså det är så jävla viktigt. No. Tre sek. Ja, det var bara den där. Ta över det. Han sover. Åh, alla koppar in. Han sover. Ja, synd. Åh. Ingen mana. Diablo är borta i 14 sekunder till. Vi vill försöka pusha keeper här. Den är gratis, den har vi. Så jävla viktig var den här, alltså. Oh. De skulle inte varit och slåss alla här med Vikings än. Jävlar, vi fick stacks fort, alltså. Kolla XP nu. Kolla XP. Ja. Eller bort och soka. Ni lugnar där, va? Vi måste få den här sen. Ja, oh, det skulle vara det här ulta. Men nu är det nu för sent. Jag på väg. Ulta inte ännu. Spara den. Ultas? Typ nu. Alltså det är bara spangar överallt, alltså. Alla får typ inte dö, fan. Ofta alla dog i hela spelet förutom oss. Japp. Alltså jävlar. Vi går väl på finishar nu. Ja, vi finishar. Vi kollar om vi kan göra det. Nej, den katapulten får inte dö. Vi kan finisha, vi kan finisha. Yes. Skydda den här katapulten, Oli. Ja. Jävlar, vilket CP-game! Det är fan game på riktigt, ni kan finisha. Kolla katapulten här också. Ja, de spanar om 2 sek, de spanar nu. Oh. Det var ändå ganska tight, det var tight alltså. Det var tight. G2G, gotta go, bro. Det var tight på dock, men det var väldigt tight alltså. Oh, fan, jävlar wicked game. Yep. Det var en av de var, roligare på talet. Det var bara spelat av alla faktiskt. Oh. Det var rätt så clean faktiskt. Ja, alltså jävlar vad den vikingen inte skulle vara med i middag, alltså. Vi bara direkt bara formas sönder hur många jävla conquests som helst, alltså.